en dusk. En dusk! Då åker vi bara på. Måste vet du ta till där. Måste en dusk i vinst för? Det går inte. Dusk är den nya place to be. Det är fan nya salt. Det må fan vara det, tror jag. Nya salt! Ja, kanske. Fan, att fabrikerna strök med sig, det var inte så bist. Fabrikatet. Jag får nog... Jag har en riktigt bra landning alltså. Värdelös landning har jag. Jag är så jävla långt ner. Jag landar nog nere den här gången. Nej, jag landar ner mig, men jag kommer sent ner. Ingen kista i tornet. Här ligger en blå pump. Nej, någon är före mig. Hur fan har han bättre landning än mig? Jag tyckte jag fick perfekt landning. Folk fuskar. Får jag hitta en kista? Åh nej! Fan. Jag åkte ner, jag vet inte om man tar sig upp igen för att hämta vapnet. Och han är här. Jag är med dig. Jag är med dig. Han har blåpumpen här. Åh, jag fick han. Ge mig min blåpump. Frågan är ju... min blå. Han är så jävla polare. Han kommer fram med yxan upp. Han skit i att han hade pumpen. Skulle köra med yxan upp. Beast as fuck. Ja, där, hans polare springer under, där borta. Han studsar runt igen. Tryckar. Två gånger. Han tre gånger. Där nu. Han är låg han också. Han är knockad. Han måste efter. Nej. Han blev knockad, det var inte han. Knockar honom? Ja. Det är hans polare, det är en till där uppe. Åh, vänta, ett blått shotgun. Kom han se ut här. Ska hämta en stenjävel och pusha upp. Ge mig en jävla shotgun. Fan, livsfarligt här egentligen. Nu vet de att man kommer med. Ja, alla vet vad det är. Ingen material heller så. En kul. Hans polare står här. Oj! Jag kommer. Oj! Ja, vilket skutt jag drog på. Ja, det är så jävla gutt och bara hoppa. Ja, han ressar snubben. Ja, han ressar. Ja, tänk mig. Jag fick ingen kill. Åh nej, jag hoppade ju! Man tar inte få lämna klimat. Ja. Men om det tar slut i hoppet, då tar man det. Det är därför det skulle vara en sån här mätare. Om man vet ja. Om. Man kan bara hålla i typ 30 sekunder. Ja. Det finns inget bättre än att ta sånt där hopp med den här stenen och sen skjuta någon med kör i huvudet när man glider förbi. Det var gutt. Så jävla gutt. Då bor vi all loot där nere nu. Känns som du borde ligga med den. Vänta nu, vann vi förra gamet? Nej. Förra vann vi. Vad hände förra gamet? Jag kommer inte ens ihåg. Vi dödade ju dem i... Var fan var vi någonstans? Jag kommer inte ens ihåg var vi landade förra gamet. Var det hunting gamet vi vann? Hunting gamet vann vi. Vad var det vi dödade dem? Tomaterna typ här någonstans vann vi. Där var han. Ja, just det. Två vinster tror jag vi har fått den så länge. Raid, tilt raid. Tilt raid. Döda de som vinner tilt. Är det en fight eller vad fan var det? Jo.
Jo då. Låter som att det är Stora Gro. Ja, någonstans där. Eller Titus. De har ju byggt som fan här. Ja, det är Stora Gro. Precis nedanför här åt vänster. Ja, han har byggt in sin kub och reser sig på det, tror jag. Han har precis upprestat och plockat igen. Öppna upp skit, ska jag plunga så att... Åh, jag plungade in! Han är död. Nej, han hoppar ut. Rotta. Jag kan fan inte få honom alltså. Rotta alltså. Jag kastade in en plungare och just när jag kastade in den och hoppade han ut därifrån. Rotta. Oturen. Ännu mer plungar. Behöver du ingen... minus finns det? Ja, jag behöver minus. Tyvärr ingen plats för plungar. Om man ska skrota ett av shotguns så kanske. Om jag plungar är det. Tre. Han behöver inte ha två shotguns nu längre. Hade det varit legendariskt så hade jag tagit den. Kör en pump istället för heavy. Blir en stor på det så skräpar. Blå pump här om du vill ha. Jag har en. Jag har en blå av. Ja, det blev ju som man hade tänkt så. Döda de som var. Ja, det verkar ju bara vara dem. Kommer väl kanske nu från Gagaiblom snart. Fan vad bulen man har helt plötsligt. Oh shit, över oss. Jag tänkte inte säga det, det kommer någon. Ja, det är plebs, är det du? Det här är definitivt plebs. Ja, skölden är nere på han. En till. Vad står still? Vad han gör? En till över. Vad gör du? Det kan ha varit för ett tag. Jag trodde han skulle one-tap med det, seriöst. Det var nära oss. Jag missade min kula där och han bara stod och tittade på mig och tänkte, nu jävla jag ryker vi. Har du någon grill eller något? Medkit. Ja, det kan jag med. Jag vet inte vad de gjorde alltså. Jag såg direkt att det var en play på när man stod helt öppet. Hans polare stod still och bara pikade mig. Han sköt ju inte ens. Båta på. Jag tänkte precis säga, jag tyckte jag såg någon här vid Tetris här borta. Och sen precis då så blev jag skjuten från andra håll. Jag hör ju inte ens stepsen, de bara kommer upp helt plötsligt. Här ligger det ännu mer. En tiltring alltså, fy fan vad tråkigt. Vad gör man nu då? Det är frågan vart de kommer så. Det går inte att springa omkring och leta, det är inte som H1 när man scoutar med bilen. Nej. Man får ju fan sitta och trycka nu. Fan vad kaos det här jävla spelet kommer bli om de lägger in något fordon någon gång. Ja jävlar. Det lär vara nice. Fan alltså. Varför, då kan man glida runt och få kills på mappen fort alltså. Fy fan. Taltig eller är det ju komma folk ifrån? Den är ju fortfarande safe. Vi landade väl, ja Kroaten ja. Ja, vi jag var ju väldigt salt. Jag tror det kommer komma folk från östra delen alltså. Ja. Det är bara 19 kvar, det går snabbt nu. Ja, det går riktigt snabbt. De borde göra det som H1 hade det, eller vad fan gjorde det H1? Vi gjorde så, det blev, desto, om det var färre kvar så blev det ringa snabbt. Ja, så borde de ha det faktiskt. Det var jättemånga snabbt, så... Vad är det som ligger nu och skräp?
Blå. Ja, en skar. Jag bint oss. Ja, oh, det kommer folk här där vi var, där vi dödade dem. Nej, på andra sidan berget nu. På väg upp. Se om man kan plunga någon kanske. Inte fel. Han växer. Hans polare vänder och bygger en kub och ska gässa. Han är helt där uppe nu, jävlar, vet du. Ratta. Han bygger ett tak. Fan, man kan... Nej, nu bygger han tak. Råttpiss i vasken. Är han uppressad? Nej, jag inte. Han har... Han drar! Han bröns. Kaos. De är sådana plebs. Vad är det här? Vad gör de? Gör han en dos? Han spolar stor högtäd så vek jag av honom direkt vän. Han bygger en kub. Då får han panik när vi kommer. Snubbe. Inte så här bygga en ramp och försöka se vart vi var. Bara upp med kub och resta sin pool. Så att mörket ligger på tåg. Något där. Det kan jag suga i sig. Ja, men vad fan så åkte jag nu. Har du några raketvapen? Ja, jag har nu åkt. Ja. Raket, givet. Legendarisk. Det är plungat. Har några minis över eller? Ja. Ligga. Perskar, okej. Okay. Good gamer. Vad fan gör man liksom? Chilla tiltad hela gamet. Vad får det bli? Frågan är vart de kommer ifrån då, det måste ju vara från en sjö. Jag håller koll från salthålet, jag ser inte en sak. Hålla mot pressen, det kan de ju fortfarande vara. Fem pers kvar, vad fan händer? Är det gratis vinst? Oh, det är folk bakom oss. Va? I kuben, 240. Han snipade mot oss. Ja, det är en stor kuben på berget eller? Mm. Jag har ingen sniper så det är inte mycket jag kan göra till det. Jag vill inte ens pika fanskapet. Ja, här är två stycken bakom mig. Eller en. Det här kanske är en ensam jävel. 120. Ja, jag tror det är ensam. Jag tror det här är en ensam jävel, han är på väg ner för börjet här. Ja, så ja. Prickad. Bygger in sig, fucking kub. Åh, de skjuter raketer på mig nu. Poisad. Den här snubben är ju...
Fan, de spränger hela bort till grovmarken. Om tre raketer därifrån så är det ganska klebbiga. Ja, nu tar han löpet över vattnet där nu. Jag kommer bort dig. Han har ingen sköld, han är jättelåg den här. Alltså han har litterärt ett nu. Kan han inte bara dö eller? Han har en sniper och inte med de jävla avinställda. Han är knappt safe eller? Han har ett HP, han kommer dö i gasen. Fan också, han tog sig ner! Är ni vattnet eller? Jag har sniper och andra laget. Han är där ner. Han ligger längs kanten, jag tror han springer upp. Springer upp han längs. Han sitter i en kub här. Sitter han där nere fortfarande? Oh, jävlar, det där var skottet var nära mig. Jävlar. Eller någon tog jag all den där med kinjonen. Råttpyss. Är han död? Han är död. Jag har inte fått tag i fanskapet. Fan vad jag prickar honom mycket alltså, men han vägrar visa sig. Har han full heal eller? Medikansk. Han ligger i en kul nu. Jag har ingen heal. Jag har bara en minipot. Ja, tackar ja. De andra, sitter de bara i kul? Nej, de är här! De är här! Nej, de är här ju! Han är bara, den sitter bakom dig. Låg upp den, låg upp. Ja, han hinner på mig. Ja, ja. Det har han. Han är med mig nu, han avrättar mig. Ja, ut. Det är en vän när han går på avrättning. Beast. Ja, det är... Jag valde fel vapen och skjuta han i nacken. Han har nu sköt på i vattnet, han hade ju panik, han kunde inte bygga sin kub, han byggde ju fel och satte på edit och skit, så dök jag ner med tjocken.